J'ai pas mal de tir là. Tu me rends ça. Là, les deux dents, les deux dents. Oh! Han är så bra. Men vilket... Aldrig sett någon använda tassen så. Faktiskt. Det är ju så... Det är ju så jäkla smart. Vi har aldrig sett en hund göra det. Han är så smart. Ja, nu var det läskigt. Där. Så, nu tror jag han behöver vila. Det var duktig han var. Så locka honom med och gå dit.